Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Ett Nathorp Boekvik från början. Här kommer också 4 Taxi Out, 5 Baxo i Peace. Sedan 6 Let It Happen, 2 Daytona. Där finns 3 Moses, 10 Don Cash. 11 Arvid SH. Galopp för nummer 5 Baxo i Peace. Ur första kurvan 1 Nathorp Bo, före 4 Taxi Out. Vi har också haft galopp för nummer 2 Daytona. Ett Nathorp Bo leder före 4. Diskvalificerad nummer 2 Daytona, Sten Hjul. Första 500 meterna öppnades efter en 10,6. Här kommer favoriten 3 Moses för att överta ledningen knappt 2 varv från mål. Och leder nu före 1 Nathorp Bo och 4 Taxi Out. Första häst i andra spår då 10 Don Cash. Har invändigt nummer 6 Let It Happen. Längre ner i andra spår där finns 11 Arvid Hesso. Som i sin rygg har 7 Red Mile Brodde. Sedan också nummer 8 Restless Heart och 5 Baxo i Peace. Men det är favoriten 3 Moses i ledning strax uppe vid passering 1000 meter. Efter en 14,0. Har 1 Nathorp Bo i rygg. Tredje häst 4 Taxi Out. Sedan som fjärde nummer 6 Let It Happen. Första häst i andra spår 11 Arvid SH som i rygg har 7 Red Mile Brodde. Invändigt sedan 10 Don Cash i andra spår 8 Restless Heart. Avslutar gör 5 Baxo i Peace. Favoriten nummer 3 Moses för 1 Nathorp Bo. Första häst i andra spår 11 Arvid SH. Invändigt där finns nummer 4 Taxi Out. I andra spår sedan 7 Red Mile Brodde. Då börjar vi sista varvet med 3 Moses i ledning. Längden före nummer 1 Nathorp Bo och 11 Arvid SH. Sedan 4 Taxi Out och 7 Red Mile Brodde. Fjärde par invändigt för nummer 6 Let It Happen. I andra spår 8 Restless Heart. Avslutar ju 10 Don Cash som på utsidan har 5 Baxo i Peace. Hästarna ute på sista bortre långsidan. Det är drygt 700 meter till mål och det är nummer 3 Moses som leder. Snett utvändigt 11 Arvid SH. Samtidigt når hästarna 2000 meter efter en 14,6. Drygt 500 meter återstår. Hästarna ska strax in i sista kurvan med 3 Moses och 11 Arvid SH före 1 Nathorp Bo och 7 Red Mile Brodde. Då kommer angreppet från 7 Red Mile Brodde för sig rygg av 8 Restless Heart. 3 Moses leder, 11 Arvid SH på utsidan. I tredje spår 7 Red Mile Brodde. Där bakom som fjärde häst 1 Nathorp Bo som femte 8 Restless Heart. In på upploppet då. 3 Moses med 11 Arvid SH på utsidan. Nummer 11 Arvid SH med litet grepp nu på invändige 3 Moses. Galopp för 3 Moses. Då är det nummer 11 Arvid SH. Och så kommer 1 Nathorp Bo på insidan. 11 Arvid SH leder. Här kommer invändigt nummer 1 Nathorp Bo.